Välkomna till Wallenstams bokslutsfilm för 2020. Vi står här nu på restaurang Tavolo, mitt i centrala stan i Göteborg vid Magasinsgatan. En restaurang som öppnade mitt i denna pandemi i september-oktober, men har blivit en väldigt lyckad satsning. När det gäller Wallenstams bokslutsrapport så har det varit ett väldigt annorlunda år som vi har startat detta decennier på. Det har kantats av pandemin, vilket har satt jättestora utmaningar på våran personal som har löst det på ett strålande sätt. Vi har ju våra bostäder, naturligtvis är det fantastisk åtgång på dem som vi har visat digitalt. Men vi har också våra kontor som vi jobbar med att utveckla hela tiden. Och det har varit en stabil och bra efterfrågan under hela tiden kan man säga. Sen har vi ju våra entrévåningar, som detta är ett exempel på, som vi hela tiden jobbar och utvecklar för att skapa liv och rörelse i innerstan där vi har våra kommersiella fastigheter. Och vi har försökt stötta dem på olika sätt genom rabatter, men också att vi har handlat mycket måltider ifrån dem, 15 000 som vi har gett till behövande i vårt samhälle, vilket jag är jättestolt över. Vi ser att vår affärsmodell håller även i dessa annorlunda tider. Vi skapar nya bostäder, vi hyr ut våra centrala kontor och så vidare. Utmaningen blir nu att skapa liv i entrévåningarna överallt så att staden återigen kan börja leva. Det ska bli väldigt spännande att föra lite mer kring siffrorna i bokslutet, Susanne. Så varsågod, kan inte du berätta lite mer? Absolut, och precis som Hans säger så har det varit ett väldigt speciellt år även för oss. Men nu kan vi lägga det till handlingarna och jag ska försöka att summera lite kort det viktigaste som hänt oss under det här året och kvartalet. Och då börjar vi med vårt driftnetto som har ökat med 5% om man jämför mot föregående år, och även överskottsgraden har ökat som mäter effektiviteten i vårt bestånd. Och detta faktiskt trots att vi haft coronarabatter på ungefär 20 miljoner då, som har påverkat resultatet negativt. Men vad som händer är att vår nyproduktion kommer in i förvaltning, och det är ungefär 80% av den ökningen som vi ser i driftnettot kommer ifrån vår nyproduktion. Och det här kvartalet har vi flyttat in i rekordmånga utav våra hyresrätter. Hela 652 för att vara exakt lägenheter har vi flyttat in under kvartalet. Totalt för året, strax över 1300 hyresrätter har fått familjer som bor i dem och ger oss ett förvaltningsresultat. Vi har också, om man tittar på vårt finansnetto, ett finansnetto som uppgår till 240 miljoner, vilket är 45 miljoner mer mot föregående år. Och totalt sett kan man säga att det beror framförallt på att vi också har en högre andel räntebärande skulder. Ungefär 3 miljarder högre räntebärande skulder. Men sen under våren så såg vi också att räntorna var upp något på kapitalmarknaden, men nu har vi sett under sista halvan på året att det börjar gå tillbaka igen till mer normala nivåer. Så totalt sett när vi går ur rapporten så har vi 1,21 i snittränta. Och det är ungefär i nivå med föregående år, något lägre till och med. Så totalt sett så ökar vårt förvaltningsresultat med 23 miljoner mot föregående år. Vi har sålt en fastighet, en exploateringsfastighet under det här kvartalet, kvartal 4, och det är kvarteret New York i Gärdet i Stockholm som vi sålde till Länsförsäkringar. Och de tillträdde den här fina fastigheten i mitten av december, och det resultatför vi nu då under det här fjärde kvartalet. I övrigt, om vi tittar på våra värdeförändringar som uppgår till strax över 1,3 miljarder, så består 2/3 av den värdeförändringen från vår nyproduktion. Så man ser att vår nyproduktion kommer in både i vårt förvaltningsresultat och också i våra värdeförändringar. Så där skapar vi mycket tillväxt. Men också i vårt befintliga bestånd, där jobbar vi också. Och de här driftnettoökningarna vi har fått, 1/3 av våra värdeförändringar kommer från framförallt dessa då i vårt befintliga bestånd. Och om vi tittar på vårt fastighetsvärde så uppgår det till 58 miljarder vid utgången av året. Dels har de här värdeförändringarna påverkat positivt, men också att vi investerar i vår nybyggnation.
Så totalt sett har vi investerat 4 miljarder under det här året och i det är det både byggnation och också då markförvärv som ingår i detta. Och vi behöver finansiera vår verksamhet och det gör vi ju som ni vet framförallt genom banklån, men vi är också ute en del på kapitalmarknaden. Och när vi releasade våra klimatmål gick vi även ut och sa att från och med nu så ska vi bara ha gröna obligationer när vi går ut med nya obligationer, emittera nya. Och totalt sett nu har vi 60% av våra utestående volym av obligationer är gröna. Totalt sett i hela portföljen på våra räntebärande skulder är 25% gröna. Och för att slutklämmen då summera året så är det ju vårt substansvärde, alltså vårt mål där vi ska skapa 40 kronor under den här affärsplanen. Under året har vi skapat 7 kronor ytterligare i vårt substansvärde. Så nu har vi kommit nästan halvvägs. Så nu kämpar vi på och skapar den resten av halvan, eller vad säger du Hans? Det är ju väldigt roligt att höra alla dessa positiva siffror i en sån annorlunda tid. Vår affärsmodell känner man ju har prövats hårt, men man kan ju säga att den är framgångsrik även under sådana här tider. Kämpigt har ju varit att tillståndsbiten för våra byggen har lite grann påverkats i coronan. Då har det varit svårt att få bygglov och så vidare. Men vi hoppas ju att kommande år vi kommer tillbaka till den normala investeringstakten och byggstarter som vi ska ha under affärsplanen. Vi har lyckats fylla på vår projektportfölj så att vi har nu 17 000 lägenheter i vår projektportfölj, vilket vi är väldigt stolta över. Och som krydda på allting så vann vår logotyp guld i Svensk Designpris. Vi är väldigt stolta över vår logotyp. Myran är ju någonting som har följt oss i många år. Och att då få den i en modern tappning känns lite grann som pricken över i. Som starten på det nya året som jag hoppas ska bli och tror ska bli ett framgångsrikt år för Wallenstam. För vi har en affärsmodell som bygger på det och vi ser sakta samhället komma tillbaka till ny tappning med vaccinationsprogram och så vidare. Så jag tror mycket på 2021. Så tack så hemskt mycket för att du lyssnade på oss och så syns vi snart igen.